Hej och hjärtligt välkommen till min fotkurs. I den här kursen så kommer du att lära dig hur du tränar och hur du kan självbehandla dina fötter så att de blir friska och starka. Du kommer även att lära dig hur du förbättrar din balans i hela din kropp och hur du får en rak, avslappnad och ståtlig hållning. Målet med den här kursen är att du ska ha verktyg som du kan använda dig av och utforska i din vardag när som helst. Det här kommer bli helt sjukt bra, det vet jag, för att jag har själv gjort det. Och det fina med det här är att du själv kommer att uppleva och känna effekterna av den här träningen. Så varmt välkomna till min podcast.